kändes verkligen som att det var 11 år sedan vi vann senast. Det var så mycket glädje och man hade nästan glömt bort att idrotten kan ge sådana glädjestunder. Och även om man inte har varit med och spelat så kunde man ändå känna den här euforin som det skapar ett sådant tillfälle. Så det var oerhört mäktigt. Ja, slutet på förra säsongen var ju väldigt speciellt i och med att Arne Erlandsen hade fått gå eller lämna det, eller om han lämnade själv, det vet jag inte riktigt. Men Lamberg och Kjell Pettersson fick ju en väldigt svår uppgift liksom, att försöka få ihop mannarna och göra något bra av det. Och det blev inte som varken vi eller Lamberg och Kjell och klubben hade tänkt sig, utan det gällde att överleva förra slutet på förra året. Och vi överlevde ju precis och inte vad vi blev till slut, 7-8 eller någonting sånt där. Så att det var ju liksom inte vad någon hade tänkt sig innan säsongen, utan det var ett jobbigt slut på förra året. Det var ju väldigt hektiskt, framförallt veckan innan den här presskonferensen. Från att man blev tillfrågad till att man tackar ja och så vidare. Och jag vet att vi träffades hemma hos Håkan ganska tajt in på presskonferensen. Jag vet allas telefoner ringde oavbrutet, så att vi var ju tvungna att stänga av dem i stort sett. Så att, och även presskonferensen här uppe var ju, kom upp hit med all det uppbådet som var för detta. Det var ju helt enormt. För mig var det ingen tvekan. Det har alltid varit min dröm att få jobba med fotboll på heltid och gärna i Blåvitt. Det har varit förut under år, så att, det för mig var det klockrent. Vad hoppas du av din tid här då? Ja, dels hoppas jag att lära mig mycket och sen också att vi får en positiv anda i klubben och att vi får vad ska jag ihop och få en bra grupp och jobba med sådär. Så vi får framgångar. Vi har börjat på styrketräning, lite annorlunda, så vi har börjat från noll och så där får vi ha lite tålamod, men bara på 6 styrkepass som går framåt nu oerhört. Vad det gäller spelidén och det återkommer vi med. Det håller vi på och snickrar och bygger och grejer, va? Så att vi hoppas att det blir något riktigt bra. Ja, när de nya tränarna tog över i början på december så det första vi fick göra var att alla i spelartruppen satt ner och fick ge lite synpunkter på vad som hade varit bra och vad vi behövde bli bättre på. Det som togs upp från flest spelare tror jag var att alla ville ha en lite tydligare spelidé gentemot tidigare. Och det var ju något vi började jobba på ganska tidigt efter att de hade tagit över. Det blev ju så att vi spelare, vi köpte ju det ganska omgående och, eller direkt, och hade liksom inga invändningar egentligen överhuvudtaget, utan vi trodde ju på det här och vi lät ju oss ledas utav dem på 80-100% så att säga, så att vi lämnade inget åt slumpen utan jobbade hårt på det. Det kändes väldigt positivt när vi kom hit. Det kände både jag, Stefan och Teddy. Det var väldigt mycket klapp på axeln och lycka till och så vidare. Så att känslan var väldigt positiv och det tror jag det var bland spelarna också. Sen hade vi en ganska tuff försäsong där vi varvade då fysik, styrketräning och fotboll. Där Jonas Hellberg och skötte den här fysbiten med styrketräningen. Och sen hade vi de här tunga passen i Munkebäck med blintar och häckar och tjockmattor och allt. Och det klarar spelarna fantastiskt bra, för det är ingen rolig träning. Men vi höll ju på med det fram till vi åkte på första träningslägret. Så att, det kändes positivt och det hela vägen kändes bra. The pre-season now, what can you say about that in this club? It's very tough. You know, we have like 2 trainings a day. And in Iceland we only have 1 training and this is just... This is much better and much harder, and I like it very much. Why should we not win the title? Because it's a very good team. Jag tror att vi var mogna för en förändring. Vi hade haft ett upplägg under ett par år här som gav oss bra framgångar, men det kändes som vi hade lite grann kört fast i den gamla modellen. Så jag tror alla spelarna var väldigt öppna för ett nytt tänk. Och
som sagt, även om det var jobbigt så tror jag det motiverade spelarna och kände att de kan hitta en utveckling i det här. Hunden, katten, glassen, det har ju skrivits lite om det och det var väl en rolig grej, samtidigt som det är inte konstigt att handbollslandslaget har en gurkburk. Vi döpte våran spelare lite, eller vissa sekvenser i spelaren efter hip-hip-gänget. Vi satt och tittade på hip-hip-gänget när vi åkte från flygplatsen till träningsanläggningen på Marbella. Och det som är roligt kommer man ihåg, därför valde vi de namnen då, hunden, katten, glass. Inför säsongen i träningsmatcher så kände vi hade en väldigt bra positiv trend. Vi släppte in väldigt lite mål och började bli mer och mer stabila. Sen är det ju alltid så under försäsongen och även i början på Allsvenskan att man letar efter de rätta spelarna på rätta positioner. Och det tog väl kanske lite tid att hitta det optimala för laget. Vi var väldigt laddade när det kom till premiären och känslan var väldigt positiv när vi åkte ner till Trelleborg och premiären där. Och fick ju också en jättebra start i matchen med tidigt mål, men sen blev det lite ängsligt och det är ju så i början på säsongen. Planerna är väldigt svårspelade och det i kombination med kanske lite osäkerhet med det nya systemet så hade vi inte den där riktiga tryggheten från början, utan spelet gick lite knackigt. Vi tog våra poäng i början, men det gick lite på kryckor i spelet. Ja, man hade ju hört väldigt mycket. Stefan Rehn pratade om totalfotboll. Det var väl Ajax han hade som exempel. Och så blev det mot Trelleborg som det har blivit mot alla andra dåliga lag de senaste säsongerna. Det blev ingen bra match, så man började fundera på om totalfotboll var ungefär som det vi hade sett förr kanske. Fast med samma spelare också för den delen. Det enda som har kommit upp är ju egentligen juniorer. Vi gjorde lite justeringar fram och tillbaka med anfallare och mittfältare och in i mittfältare och yttermittfältare och sådär. Så det var ju lite, det var ju en, vad ska man säga, inkörningsperiod liksom, till så att vi hittar rätt i Allsvenskan då. För det är en väldig skillnad på träningsmatcher och tävlingsmatcher. Så att det tog ett tag innan vi hittade rätt där. Men som sagt, det var ju ingen som hade förväntat sig annat med nya tränare, ett nytt spelsystem så att säga. Så att vi spelare hade ju en tro på detta och det hade ju tränarna också. Så att vi försökte inte fokusera för mycket på just resultatet då, utan jobba vidare på själva spelet då. Först bara en poäng mot Trelleborg och sen förlust hemma mot AIK. Och så återigen en nykomling på bortaplan. Så att poängerna där var riktigt viktiga för oss. Spelmässigt var det ju verkligen ingen höjdare. Halmstad hemma, jag tror det är bland det första som händer i matchen att Halmstad får en hörna som de skruvar rakt in i mål. Efter där är vi riktigt illa ut. Halmstad skapar ett par riktigt bra lägen och vi har flyt som får det här målet precis innan pausen. Och då lyfter vi oss och sen gör vi spelmässigt en väldigt bra andra halvlek. Jag gjorde att han bara kliade oss huvud och bara, jag började gråta så mycket vi skrattade. Alltså jag bara, nej, det hände ju inte. Vad fan gör karljäveln? Jag fattade inte riktigt hur Vasquez gjorde det här målet. Jag såg det först efteråt och kopplade att det var den här Maradona-sparken som man har sett bara Maradona göra nu. Jag gjorde Andres det mot Örebro, dessutom från ett väldigt långt avstånd och direkt in i mål. Alltså bollen, jag tror bollen studsade lite så kom ju Tom här med den sådär. Mm. Och så kollade jag mot bortre sidan så såg jag att det var helt öppet där. På den sidan. Så jag siktade mig in mot bortre då. Det var att jag satte stöd i benet så. Och så slår jag till den sådär ungefär. Jag har tränat upp den känslan tror jag lite. Och sen så försökte jag sist på matchen och så gick den in. Så det var skönt. Hur många gånger har du tränat på den här? Så man kör ju den ibland så på gården med kompisarna och sånt och ja, jag har tränat på den en del gånger tror jag. Lagen började plötsligt spela bra och då satt man på bänken och bara tänkte, vad fan händer nu? Kommer man inte spela en minut på hela jävla året, tänkte jag. Samtidigt är det kul för laget, men man har ju alltid
man håller alltid sig själv närmast liksom, så det är klart att det var tufft personligen, men just mot Örebro så var det väldigt roligt att laget kunde spela bra, att helt plötsligt satsa sig i det, alltså, från att inte ens vara i närheten av att sitta till att då gå ut och prestera som vi gjorde i den matchen. Och Gävle hemma, där spelar vi också riktigt bra. Jag tror det är då Mackan börjar pytsa lite baller också. Han börjar komma på riktigt allvar, om man säger. Han börjar stänka sina baller i varje match. Och jag vet ju, jag har spelat med Mackan väldigt länge. Både i juniorlaget och i A-laget. Och så. Man vet, man bara undrar när han ska få ut det han visar på träningarna. För han är kanske bland det värsta jag har sett i en box. Alltså, gör mål på allt. Och innan hade han inte riktigt stämpa. Så det var riktigt roligt att se att det började stämma för honom här. Och han börjar ju mål på allting och man undrar honom verkligen det, för han har slitit och kämpat och stått efter träningen och nött och nött och nött, och till slut får han ut, han spelat ut hela sitt register, va? Så det var riktigt roligt för honom. Och samtidigt, den matchen spelade vi också riktigt bra. Gävle tror inte har en målchans, de skickar långt och vi bygger upp anfall på anfall och de går på knäna och så vinner vi då. Och när man sitter på bänken då, det är klart det är kul att laget vinner som sagt, men när man sitter där man bara, aja, nu är man ännu längre ifrån, tänker jag. Men som sagt, det är viktigt att vi tar tre poängarna här och ändå hänger med, även om vi kanske inte riktigt var i toppen då. Vi var med där inbland och sen hade vi många resultat som gick med oss, så att inget lag direkt drog ifrån. Jättebra i första halvlek. Vi tog ledningen, Marcus Berg, ett jättesnyggt mål. Spelade riktigt bra fotboll, vågade hålla i bollen. Såg att vi hade med självförtroende med oss från tidigare matcher. Sen då tyvärr när man summerar matchen så förlorar vi med 3-1. Det är kanske inte så mycket att säga om. Elfsborg är ett riktigt bra lag, framförallt på hemmaplan. Men det var ett par fasta situationer där som avgjorde matchen. Anders Svensson fick ju 2 mål på hörn. Det är klart det. Det ska inte göra, så att, lite surt att vi inte fick med oss någon poäng med tanke på den insatsen vi gör spelmässigt. Sen därefter så vinner vi ett derby som är Gais mer eller mindre helt och hållet. Och vi når inte alls upp i den nivån som vi själva tycker vi ska vara. Men vi vinner ju de här matcherna och det tyder ju ändå på en viss styrka. Och vi tar ju med oss det att vi är ju svårslagna, va? Så att vi försöker ju jobba med vårt försvarsspel och se till att det först och främst fungerar och ut efter det få ordning på anfallsspelet som inte riktigt hade med oss den här perioden då, va? Ja, vi säger att vi är väldigt klara för 3 poäng. Vi kommer inte upp i riktigt den kapacitet som vi har inom oss. Och guys var inte dåliga utan spelade rätt bra, tunga att möta. Vi skickade mycket långt till andra halvlek och vi fick inte dem, ville dra isär dem lite grann, men tyvärr var vi lite för oroliga, framförallt i första halvlek. Vi får inget bra organiserat spel på så sätt. I andra halv så skickade vi också ganska mycket långt, va? Men vi spelade inte så bra, men oerhört lyckliga vid 3 poäng. Ja, efter inledningen där vi ändå tog våra poäng och började hitta spelet så kom vi in i en väldigt tung period med Thomas Olsson blev skadad och saknades väldigt. Och vi gjorde väldigt mycket individuella misstag i matcherna som gjorde att vi förlorade matcherna. Det var inte så mycket själva spelet, men vi bjöd motståndarna på väldigt mycket onödiga mål och väldigt mycket fasta situationer som vi släppte in. Den här tunga perioden var jobbig, framförallt då när vi spelar ganska bra fotboll och inte får med oss några poäng. Och då, vi försökte visa på matcherna gångerna med videoanalysen att titta här, vi spelar bättre, det är de här små detaljerna, lite fasta situationer och kan vi få ordning på det så kommer vi ta våra poäng. Och vi fortsatte jobba på den idén vi har på med under hela vintern, försvarsspel, anfallsspel, Honig, Katten, Glassen och så vidare. Men då är man inne i en period som tränare att man måste köra på i samma linje som vi gjort, inte liksom vika ner sig och börja med massa andra grejer, byta spelsystem och så vidare, utan vi kör på med det vi har trott på under hela försäsongen och där peppar vi varandra och körde på. En supporter är ju väldigt känslig, kan man säga. Den vanliga supporten, allting är himmelriket så länge de vinner och allting är fullständigt ner i varenda grad av helvetet när de förlorar.
Malmö är en match man väldigt gärna vill vinna. Det är ändå på något sätt giganterna i svensk fotboll. Och så avgör de på matchens sista spark efter att vi kanske egentligen var bättre. Hela biten här, det var inte bra. Och det kändes fortfarande som om tränarna inte riktigt visste vad de skulle göra heller. Det var lite laguppställningar och sånt som man kanske inte alltid kände var det bästa. Jag kände väl själv att det var ett mellanår. Så var det. Blåvitt skulle bygga till nya arenan. Möjligtvis 2009-2010 någonting. Så jag var väl lite tålmodig, men det är ju inte roligt. Man är van vid att vinna SM-guld, eller man var van vid att vinna SM-guld. Nej, jag kommer ihåg Stefan Rees snackade mycket om det här med vägskälet i just matcherna mot Helsingborg. Att vi skjuter upp det i det första krysset och då spelar vi inte bra. Får 0-0 tror jag det hemma. Och andra matchen då spelar vi riktigt bra i första halvlek. Vi leder 2-0. Men när matchen då så tycker jag att Helsingborg nästan är värdiga vinnare. Trots att det blir 2-2. De kör över oss andra halvlek, får ett tidigt mål andra halvlek. Och sen är det bara Helsingborg och det är, IFK får jaga boll något fruktansvärt. Då sitter man fortfarande på bänken och ändå vi var med och påverka. Så ser man där ute att Helsingborg bara tar över. Men man blir mer och mer nervös och man tänker bara hoppas det blir 2-2. Men i halvlek så kändes det som det var klar IFK-seger. Men efter matchen är man nöjd med 2-2. Det är en riktigt tung känsla att bära med sig bussen. De två målen där liksom är ju inget man är stolt över, utan det är två riktiga plumpar som jag med viss hjälp av Wallerstedt där ena målet ställer till det ordentligt som gör att vi kommer i bakvattnet där och tappar en 2-0-seger, 2-0-ledning i alla fall, som borde ha varit en seger till bara ett poäng då. Efter den matchen mot Helsingborg så hade jag ett kort snack med Jonas Olsson för min egen del då, att att dra handbromsen där, landa, sortera bort sånt som stör. Och det, de här målen störde ju mig riktigt alltså illa ända in i själen. Liksom. Och det var ett bra snack. Det var kort men det var koncist. Och det var för mig ett väldigt lyft att få ha haft det snacket. Och kunna släppa det som hade varit bakom. Och riktigt koncentrera mig på de sista 12 omgångarna där. Vi hade väl våra aningar att Marcus kommer att försvinna trots allt. Det var nog svårt för föreningen att stå emot. Och då provade vi med Pontus som forward med Crystal Palace och då såg det ganska intressant ut. Vilket gjorde att vi valde att ge Pontus ytterligare chans där och den tog han ju verkligen kan man säga. Vi var på Smögen på ett träningsläger och jag pratade lite med Håkan och med tränarna innan. Och de bara, ja, vi säger att du har kört fast lite på mitten och... Man kan inte säga emot det här, för det gick åt helvete där just då kan man kanske säga. Så jag kan säga att jag var väldigt nöjd med att de ville testa mig på en ny position som forward. För jag visste att jag hade spelat där lite på träningen, så jag vet ju att jag är rätt så stark i alla fall. Och inte i världens kvicksilver man inte, men tänkte att ja, varför inte. Så Mackan, det var skiftades väldigt mycket mellan Wallerstedt och Selakovic på topp. Och, så jag tänkte att där har man kanske större chans att slå sig in just på mittfältet där Gustav hade tagit en ordinarie plats och var väldigt duktig bollsamlare där, väldigt viktig för laget. Så då tänkte jag, varför inte? Och så fick jag spela en träningsmatch mot Crystal Palace och stångas med engelska mittbackar och det passade mig väldigt bra faktiskt. Han hade ju haft det lite tungt och inte fått spela regelbundet som inne i mittfältet och det kändes som att det var lite synd med en så pass duktig spelare och inte hitta en roll för honom. Så där får man ge ganska mycket cred till tränarna tror jag, att de vågade prova honom på den rollen och att det funkar så bra som det gjorde. Är det något speciellt att komma till Fredrikskans? Nah, det är väl lite bonnigt så, men det är ganska kul ändå. We'll be right back.
Jag vet, vi satt här, jag, Stefan och Teddy med Marcus. Det var någon träning, han var väldigt frustrerad. Han sparkade in bollar i skogen och skrek diverse ord som man inte ska göra. Och vi satt ganska länge med Marcus och pratade här uppe. Och efter det på något sätt så dels gjorde han mål, och det tror jag var väldigt viktigt för Marcus. Men sen efter det så flöt det bara på, och han gjorde en fantastisk säsong. Och det självförtroende Marcus hade efter det, det var makalöst att se. Man såg redan innan matchen att han kommer göra mål och att han kommer prestera bra. Så att det är verkligen kul att se när det blir en sån förändring. En liten tanke faktiskt att köpa Torsby-killen. Han kommer uppifrån norra Värmland och har ju gjort väldigt, väldigt bra ifrån sig. Och nu är han i Holland och han har tydligen börjat bra där också. Det är bara, ja, det är bara att gratulera. Jag kanske skulle ha tagit honom, men vem vet i framtiden. Du hade ögonen på honom? Ja, det är klart att jag är ju från Torsby och han kommer från samma ställe. Och det är inte så ofta att Torsby får fram någon som spelar i Allsvenskan och är med och slåss om att bli skyttekung i Allsvenskan. Det är ju bara att gratulera killen. Vi hade ju helst sett att han hade stannat. Tittar man på det stora hela, han kom hit som 16-17-åring och går hela vägen från U-truppen och har varit i A-truppen nu väl tredje året egentligen. Och har väl haft lite problem de två andra åren med att få ut hela sin kapacitet. I år så har han fattat egentligen vad det innebär, och det får man ju dels tacka han själv för att han har gjort ett oerhört jobb, och sen får man säga ett oerhört stort plus till våra tränare. Då var det många som sa att nu har IFK sålt guldet och nu är det kört, och jag tror att det stärkte laget också att Mackan försvann, men vi hade ändå spelare kvar som trodde på det vi gjorde, och där kom ju Pontus in i bilden då och började se riktigt intressant och bra ut och växte för varje match. Vi tittar tillbaka Fredrik Skans där i lördags. Det var en annan lite otippad blåvit, eller gammal blåvit profil som presenterade sig på räcket. Antar du att du har hört talas om Glenn Husseins lilla uttalande? Ja, jag har hört talas om det. Och vad tycker du om det hela? Om det han sa där alltså? Ja, han har inte rätt. Tyvärr. Det var kul om det var så, men så är det inte att det är någonting är klart, utan det är någonting vi jobbar med och får se hur det blir. Ja, med tanke på att vi ligger under och inte förlorar matchen så är det väl okej. Men innan matchen så hade vi helst sett att vi hade fått 3 poäng. Nu fick du komma in igen och göra mål som inhoppare. Det är alltid skönt, speciellt som forward när man kommer in nu där man är till för att göra mål och skapa oro där framme, så det känns bra. Hur nära en seger tyckte du att ni var i matchen? Ja, vi var väl väldigt nära. Vi hade många bra chanser. Pontus hade väl en i slutet där som han skjuter mitt på Dembo. Olsson har bra läge första också, eller i andra, början på andra. Och Pontus har ytterligare ett bra läge i andra, lobbar över Dembo som tippar över. Så att det känns ju, statistiken talar ju för att vi var det hetare laget, så att det känns som att vi skulle kunna vunnit den matchen. Nu börjar det ju kännas som att vi kom in i den här piken, om man säger, där inte lagen, där man känner sig oövervinnlig, och en oerhörd trygghet. Vi, i många av matcherna började vi väldigt bra och tog ledningen efter mindre än 10 minuter i flera av matcherna, och på så vis fick matcherna dit vi ville. Vi lägger 1-0 tidigt i första halvlek, sen så faller vi tillbaka lite kanske, men så tar över första halvlek sen igen.
Sen får vi Olsson utvisad och visar verkligen hur starka vi är och kämpar och sliter och vinner med 3-1 till slut. Vad är din förklaring till att ni är så starka nu? Det är svårt att säga. Vi hjälper varandra i pressen. Vi låter aldrig någon kämpa själv liksom. Så att det blir att vi vinner ofta bollen när vi sätter hög press. Ibland får man känslan av att ni skulle egentligen kunna sätta in vem som helst i laget och ändå skulle gå lika bra. Ja, men det är väl lite så nu kanske. Vi är i en vinnande trend nu och så länge alla gör jobbet så kan man nog spela med vem som helst. Nej, men det känns bra nu. Det är klart, det kan man ju undra varför man sätter in en 15-åring. Men vi hade ju spelat en tuff match mot Halmstad omgången innan. Där vi vann trots att vi spelade med en man mindre i 35-40 minuter. Efter den matchen var vi väldigt slitna. Många blev sjuka, några hade småskavanker och några var avstängda. Vilket gjorde att vi hade inte så jättemycket att välja på. Och vi ville inte ändra för mycket i truppen. Och Niklas var med oss och tränade ett par gånger och gjorde det riktigt, riktigt bra. Därför valde vi att starta med Niklas. Det var ju synd för Niklas skull att vi inte kom upp i någon standard alls mot BP egentligen. Vi gör en riktigt risig match där och det var inte lätt för Niklas att debutera i den matchen. Samtidigt så är det en sån match är lätt att man förlorar. Nu gjorde vi inte det utan vi fick en poäng och det var med en poäng vi vann serien. Så att den poängen var viktig den också. Precis innan matchen omgången här på Kamratgården så gick jag in i ett rum med Stefan och Jonas och Teddy. Så sa de att jag skulle starta. Och det var likadant där. Jag blev helt chockad en gång till. Och så, men det var inte så svårt att tacka nej till det. Var det lika kul som du hade föreställt dig? Nej, det var faktiskt roligare. Även om det inte var en speciellt rolig match. Och själva känslan var ju fantastisk. Det var en dröm. Hur var det att gå in där då, de andra killarna? Nej, samma sak där. Det är helt otroligt. Man går in med såna duktiga fotbollsspelare. Som man säger. Det kommer bli skitskoj. Jag ser verkligen fram emot det. Det känns jättebra. Det är en grej som jag velat göra sedan jag var liten. Och sen att det blir att man får hoppa rätt in i hetluften också med en guldstrid. Det gör ju inte saken sämre. Så att det kommer bli skitskoj. Du sällan har ett nyförvärv blivit så upphåsat och gått till fansens hjärta på förhand före dig själv. Vad tror du det beror på? Nej, det har väl med farsan att göra mest, tror jag. Det är väl att han har spelat där och varit framgångsrik och sådär när de var nu i FA-cupen och sådär. Han var med och vann bägge gångerna. Sen är det väl så, förhoppningsvis så är man väl en person som folk tycker om även om man kanske inte har spelat i IFK innan. Då. Men nu som sagt, nu ska det bli jäkligt skoj och ska åka upp till Kamratgården direkt nu och börja träna. Så rätt i nedluften? Ja, precis. Det är lika bra att ta det med en gång. Han tillfällar kanske dimensioner, Tobbe, som vi inte haft innan. Han är en riktig speedkula och det är dumt att säga. Det är Ragge som är snabb i laget. Sen har vi ju sega gubbar annars. Jag själv gör inte ens 12 sekunder på 60 meter. Så han tillför nya dimensioner i laget. En riktig speedkula och kliver in och spelar sin första match mot Elfsborg, tror jag. Lite nervös här, men han kommer in i det mer och mer och mer. Och han får ju börja om liksom. Han får ju lära sig hunden katten glassen direkt. Och jag tycker han kommer in i det väldigt bra. I gruppen är ju inga problem. Det glänspök, han smälter in hur enkelt som helst. Och är riktigt så här bässevisser och spjuver där omklädningsrummet. Så det är sådana gubbar vi letar efter. Och det är riktigt kul att få in en sån gubbe när vi ändå tappar Marcus också. Som var en fantastisk karaktär. Vi hade pratats väldigt, väldigt mycket så att det var skönt att den affären gick i lås. Och det blir ju massmedialt, blir det ju väldigt upphåsat också och Tobias tillbaka. Det var ju en drömspelare för oss. När vi satt på våren och pratade nyförvärv så var ju Tobias bland dem som låg högst upp på listan och nu var han här så att det kändes jättebra. Alla hade väntat på den här matchen att han skulle få debutera och det var ju lite extra hås kring matchen med tanke på det och dessutom att vi mötte Elfsborg där vi var revanschsugna, men jag tror det är den matchen som vi kanske var allra mest besvikna efter, som vi ändå inte hade förlorat men som slutat oavgjort. Vi hade 2-0 och det kändes som vår match helt och hållet, men
Återigen, det var väl egentligen en av få gånger vi föll in i det här och släppa in billiga mål under hösten. Där. En frispark som jag vet Bengt tycker så här efterhand att han skulle ha tagit. Och dessutom en lite omdiskuterad situation där vi fick en straff emot oss. Så det kändes oerhört tungt efter den matchen och inte ha vunnit den. Ja, det var kul. Det var jobbigt, men nu vet jag att jag orkar 90 minuter i alla fall. Då kan jag koncentrera mig på allt det andra redan efter. Det var lite svårt. Man tänkte efter lite för mycket när man fick bollen och vad man skulle göra hit och dit. Försöka slappna av och bara köra, men nu kan det bara bli bättre. IFK Göteborg kommer givetvis att vinna SM-guld av den enkla anledningen att man har oerhört svåra matcher kvar. Man har AIK borta, man har Hammarby, man har Elfsborg, det är Malmö. Men det är då IFK är som bäst. När man möter spelande lag så kan man ligga och pressa, kontra och vinna de matcherna. Mycket svårt. Den svåraste matchen i Trelleborg hemma, det är en match som ska vinnas. Då har IFK alltid problem. Men många svåra matcher, därför vinner IFK SM-guld. Två minuter så gör Pontus Wernbloom 1-0, assisterad av Tobias Hussein och Wallestedt. Veni vidi vici betyder. Jag kommer, jag såg jag segrade. 1-0 efter två minuter. Ja, nej, det var en smaksak faktiskt, ett derby också, så det var riktigt gött. Våran klack brukar stå där, ja, vad säger man, jag vet inte vad det är, till höger om är då. Så jag springer till dem, så är det Gais-klacken som sa, jag kör målgesten till dem ändå. Får man lite god stämning på läktarna också. Ja, de har knappt sätta sig så att säga. Så det, och sen efter det spelar vi taktiskt, tycker jag. Jag tycker att Gais skapar jättemycket. Det är som vanligt en grisamatch mot Gais. Bara kämpa. Och vi lyckas vinna med 1-0 igen, vilket sticker nog lite extra i Gais ögonen. Så då är det ännu skönare, kan man kanske säga. Nej, men vi sa ju när vi gick in i Svenska Cupen att vi ska försöka vinna den. Man åker land och riker runt Ängelholm, Ljungby och så vidare för att spela Svenska Cupen. Då ska vi bara vinna hela cupen. Samtidigt var det väldigt frustrerande då när det gick bra i Allsvenskan och vi vill vara med i toppen. Och så ska man då spela Svenska Cupen i där och förbundet inte har någon som helst förståelse med att man vill ha sportsliga förutsättningar. Vilket gjorde att vi mötte Landskrona och Gais och cupfinalen då bara, med bara en dags vila efter ett Gais-derby här. Frustrerande då att åka till Kalmar och ha de här två matcherna i benen. Samtidigt sa vi att nu är vi i final och vi ska försöka vinna matchen. Men man såg på spelarna att vi fick inte chansen. De spelarna körde på in i fastän vi låg under med 3-0 så kämpade vi och tacklade och hedervärd insats rakt igenom. Men man såg, det var små grejer över hela planen i det sättet vi genomförde matchen där vi inte orkade varken mentalt eller fysiskt. Tre matcher på så kort tid och dessutom bara få en dags vila från Gais-derbyt till Kalmar-matchen. Det var för tufft. Det var ju väldigt tungt där, men det går inte att skylla bort någonting. Liksom, för Kalmar var otroligt bra i den finalen. Så att, det har nog inte spelat någon roll vilket lag som hade stått på den sidan eller vilket lag som vi hade satt på benen eller när vi hade spelat, så det var Kalmar väldigt, väldigt bra den matchen. Så det var att gratulera Kalmar till cupguldet och en väldigt bra genomförd match. Vi hade inte så mycket mer att ge då. Jag tycker att vi gör vad vi krigar och sådär, men sista lilla krutet i benen finns ju inte. Orkar inte riktigt, är ni trötta? Ja, jag tyckte det kändes ganska bra så här, men det är det sista lilla som gör att vi inte kommer till avslut och inte gör de här målen vi kanske har gjort sista tiden, så jag tror vi var inte på topp idag. Du håller något i handen, vad är det? Får vi se. Nej. Det är silvern där, inte värd någonting. Det är inget du vill visa? Nej. Det är skit. Ni kommer igen. Ja, nu är det guldet har jag mycket hellre än en cup. Många räknade ju bort oss, att vi hade sett slitna ut mot Bommapojkarna och Elfsborg och tyckte inte vi skulle ha något med slutstriden att göra. Vi fick bland annat en
otroligt tändvätska av en artikel som Lasse Sandlin skrev i Aftonbladet som vi hängde upp inne i omklädningsrummet där han tippade slutfasen och ja, nämnde väl en 4-5 lag som skulle kunna vinna och hur det skulle gå, men IFK trodde han inte skulle ta så många fler poäng. Vi lyckades ladda om batterierna till Hammarby ett par dagar senare och där tycker jag vi gör en av säsongens absolut bästa matcher. Matchen var ju speciell redan från början med tanke på att vi spelade till förmån för Bröstcancerfonden och i rosa blått, vilket kändes lite ovant, men det var en väldigt speciell stämning runt arenan med mycket, mycket tjejer som gav extra stöd där på bortre långsidan. Och vi sa det innan matchen att vi ska börja riktigt taggat och återigen så tar vi ledningen ganska snabbt. Inte bara med ett mål utan med två och spelar riktigt aggressivt och fullföljer sen det hela matchen. Så totalt sett tycker jag det är en av de absolut bästa matcherna under året. Sen så åker vi på en mycket oturlig skada. Jag slutar med Alex bryter benet. Vad han gjorde, jag vet inte vad som hände där. Det var ingen som tog det så allvarligt först. Man tänkte att grejerna bara lite illa. Och det är inga problem med det. Men just den här matchen använder vi oss senare av som en plattform kanske man kan säga. För hur vi ska spela och hur så här blir det om spelidén sitter. Och då får de andra jaga mycket boll. Och det är otroligt skönt att ha den chansen. Det var Thomas, någon snabb frispark, Pontus, jättefin chip och får med mig den bra och den rullar väldigt tursamt under benen, men ja, det var fint mål tycker jag. Viktigt är att ni gjorde det målet för då var kanske inte ni det bästa laget. Nej, det är klart, ta ledningen är ju alltid viktigt och speciellt mot ett lag som Malmö då, som kanske har det lite motigt och sådär och som du säger, de hade kanske dominerat matchbilden fram tills dess, så att av flera anledningar så var det viktigt. Vi har en bra grund att stå på. Vi har ett försvarsspel som är väldigt bra och ja, du har visat i matcherna innan och även mot Malmö då. Vi lyckas vinna den med 2-0 och gör det väldigt bra, så att det var stärkning inför AIK-matchen. Hur ska ni möta AIK? Hur går tankarna inför en sån här match, en sån här viktig match när det nu bara är 2 omgångar kvar? Nej, de är ju ett skickligt spelande lag liksom, så jag tror att vi kommer förmodligen spela ganska aggressivt mot dem. Och jag menar, vi leder nu, det är 2 omgångar kvar och vi måste vinna många matcher, så jag menar, anfall är väl bästa försvar. Han drömde mål och det är det som räknas. Hur många gånger har du sett den här situationen nu på olika tv-monitorer och dataskärmar? Jag såg några gånger igår kväll, det var någon som kom och visade mig, men annars har jag faktiskt inte sett så mycket. Och man ser så dåligt på dem också om den är inne eller inte, men jag blir mer övertygad att det var inne när jag såg bilden i alla fall än vad jag var innan. För känslan där som när du sparkade mot mål, vad är den? Sprang in bollen. Nej, jag vet inte. Alltså när jag ser att domaren vinkar där, att den är inne, klart det är en jävla glädje. Och vi visste att det skulle vara en tuff, och det var en jävligt tuff match också. Vi spelade inte bra, men egentligen spelar det rätt stor roll. Nu är det poängen man ska ta och sådär. Så. För man då hur vi kämpar och spelar av den matchen när vi har 1-0 gentemot hur det såg ut i våras, när vi nästan fick panik när vi tog ledningen, så ser man ju att laget har ju växt enormt. Killarna pushade varann och stod upp på bänken och skrek och jagade varann. Så den känslan när man stod på sidlinjen där med alla spelarna bak i ryggen som peppade varann och ropade. Och Mattias Ranegi kom in där, jag vet, han fick pingislunga direkt och alla såg och skrek ner i hörnet med det, håll bollen. Och så enorm känsla, och där tror jag alla kände att nu har vi riktigt stor chans att vinna nästa år. Jag själv känner att jag fick lite upprättelse för lite skitsnack som kanske inte var befogad. Och
Givetvis får man ju ta på åt sig kritiken när man släpper in mål, men det kanske var lite väl obefogat så att säga, eller lite väl mycket kanske i realitet i vad det var egentligen. Men i alla fall det var nog den bästa matchen jag för säsongen för min egen del som gjorde att vi vinner faktiskt. Direkt efter smällen mot Hammarby så var det ju ingen som visste riktigt hur allvarlig skadan var. Man levde lite på hoppet först till Malmö-matchen och åkte ju även upp med landslaget där innan fick reda på att det var en spricka. Sen när man fick beskedet att det var en spricka så är det klart så sjönk ju humöret en hel del. Och man såg ju framför sig hur man skulle missa avslutningen sen. Öppnades det ett litet hopp igen att det möjligtvis skulle kunna gå till sista matchen, men man blev lite besviken gång på gång där och det kändes riktigt jobbigt ett tag, men mest för att man inte fick vara med och bidra och alltså kunna påverka, men jag är oerhört stolt över hur killarna redde ut den tuffa mentala situationen de sista matcherna. Ja, det bubblar ju hela veckan innan egentligen. Man blir ju ständigt påmind genom skriverier och tv och så att det är något stort på gång. Men det är bara en positiv känsla egentligen ända till ja, kanske på morgonen innan matchen eller så. Då övergår det en viss nyttig nervositet. Jag tror man tänker väldigt olika där som spelare. Det viktigaste är att man är ganska lugnt på det man ska göra på planen när man väl går ut. Förhoppningsvis så tänker man väl så att nu har vi chansen. Det här är, och det känns bra och det här ska vi vinna. Det är väl de tankarna som ska finnas i huvudet. Det bästa är ju att de har saken i egna händer. Man behöver inte hålla på och lita på att några andra ska slå eller kryssa dem för att man ska kunna vinna titeln. Utan man har helt och hållet saken i egna händer. Det är det skönaste som finns också. För att lita på andra, det funkar aldrig. Nej, det är väl ganska naturligt för mig att kunna be en bön här med tanke på det viktiga läget på söndag. Och någonting som jag tror är oerhört viktigt att be för nu, det är vishet för ledarstaben, både tränarna, medicinerna, alla runt omkring nu. Och naturligtvis även för spelarna, att de får lugnet. Och sen bad jag faktiskt också en bön för supportrarna, att de skulle orka kämpa hela vägen under matchen. Jag hade faktiskt kunnat somna kvällen innan. Det var skönt. Det kunde inte min bror bland annat. Han hade inte sovit en minut. Däremot vaknade jag väldigt tidigt. Och istället för att ligga och dra mig som jag gör i 99 fall och 99. Så sprang man upp och kollade om någon hade blivit skadad eller vad som helst. Man läste allt man kom över. Och sen hade vi bestämt träff klockan 1. Hade vi sagt att vi skulle ta någon öl på Avenyn. Jag och kompisarna. Men det gick ju inte att vänta så länge. Så jag ringde runt och vi sågs väl 11:30 eller någonting snarare. Mål. Jag tror han vinner med 2-0. Hoppas inte Djurgården gör fler bara. Han bara går runt i sin lägenhet och går runt och ja, bara går runt. Jag kunde inte ens titta på MacGyver i vanlig anda utan jag gick runt där och var hur nervös som helst. Jag bara tänkte låt mig komma upp till kamratgården så jag kan få gå med laget i alla fall. För då vet man att det finns 16-17 upp mot 20 andra som är lika nervösa som mig själv. Och just då när man kom upp till kamratgården så blev det bara. Då kunde man andas ut och såg man alla andra bara. Satt och skakade också. Så man,
Ah, fy fan, vi måste ta den. Nej, vi var nog som vanligt mer eller mindre, men det var ändå en stämning där, eller en känsla som var fokuserad på att nu ska vi göra något stort. Alltså. Hur mycket tänker du på guldet? Hela tiden. Jag har aldrig vunnit guld eller cup eller någonting, så vi måste... Det känns jättebra på alla sätt och jag är grymt avundsjuk på dem, måste jag säga. Hur är det liksom, hur har det varit i veckan så fram till den här matchen med träningen och sånt? Har du märkt speciellt på spelarna? Nej, det är klart att det är speciellt. Ja, det är inget snack om det, att den här veckan har varit väldigt speciell med tanke på all media och allting sånt. Men det är bara positivt. Vi vill ju vara här och vi vill att det ska vara så varenda vecka, så att nej, för skönt. Vi måste ha 3 poäng för att kunna vinna också. Sen om vi gör något extra mål så gör väl ingenting heller, men först och främst måste vi vinna. Vi har ju lite pressen på oss liksom, att vi ska slå dem, och det är därför vi måste komma ner på jorden igen och kämpa på som vanligt. Vi hoppas och tror att vi kan göra en bra prestation, då har vi en bra chans mot Trelleborg. Samtidigt så vet vi också att det vi ska fokusera på, det är att försöka vinna mot Trelleborg. Jag intalar mig själv hela tiden, jag ska avgöra den här jävla matchen. Vet du? Jag ska inte ge någon annan, jag ska avgöra den här matchen. Det var liksom den känslan jag bar med mig hela tiden. Och jag ville verkligen avgöra där, och tyvärr gör Thomas ett mål.
Ja, det är ju helt fantastiskt bra. Det var ju precis det vi ville. Och vi visste ju att vi var väldigt starka i 1-0. Så ska det mycket till för att vi ska släppa liksom segern ifrån oss. Och de fyra matcherna innan det så har vi hållit nollan. Och jag kände att är det någon gång i min karriär ska hålla nollan så är det fan med idag. Så som det var där. Och jag kände att här kommer inte släppas in några bollar. Och jag hade väl... Jag var mest orolig att vi ska göra något, vad ska man säga, något onödigt misstag i markering eller släppa bollen fel på mittfältet så att de fick en omställning på oss där det är svårt att försvara sig. Silakovic trollar ordentligt här ute på högkanten och Sölm igen, bra inlägg. Ja då, 2-0. Ja, det är Pontus Wernbloom som är så stark och så framåt. Och ja, vi måste berömma Ulmes inlägg. Ja, jättefint inlägg. Och som du säger då, Wernbloom med sin längd och sin styrka och sin tuffhet in i straffområdet. Det är svårstoppat. Och så får vi 2-0 sen och då är alla nervknutare borta. Va? Sen är det bara att spela av matchen och vi bränner lite lägen och sådär. Men så tror det är 78 när jag blir utbytt. Står jag och Tobbe är redan blivit utbytt och så skriker SM-guld. Ja, får vi blicken utav Olsson som jag aldrig har fått förut. Där man var sysslande. Men och vi har vunnit. Jag skiter. Vi kommer aldrig tappa det. 15-17 minuter kvar. Då börjar jag bli nervös. För då fick jag rita till att fan, ta det lugnt nu. För att det kan gå så fort. 2-2 och så vinner Kalmar guldet. Det hade ju inte varit så roligt. Så att fick ropa att han lugnade ner sig lite. Sen var det svårt att hålla igen sista minuten. Jag var helt makalös och stod där ute och ha vinden i ryggen som jag hade då. Regnet blåste ju liksom ja, på tvären mer eller mindre, så att, men det var helt underbart. Underbart, helt fantastiskt. Jag vet inte, jag är helt tom. Gött är det, så gott är det, det är så underbart. Visst är det. Det är så gott är det. 20 allsvenska säsonger har vi fått till och nu äntligen. Hur är det nu då? Ja, jag fryser mest nu. Nu är det klart så jag är glad, men nu fryser jag mest. Fan, vad tror jag. Vad säger du? Ja, helt jävla underbart. Fy fan vad gott! Varför vann ni SM-guld? Första främst, första halvlek. Spelar jävligt bra fotboll. Andra, inte lika bra, men vi tog det ändå. Varför är ni mästare? Tog flest poäng hela säsongen. Mest mål. Det är fega stackare. Alltså. Så att, nej då. Det är väl tacksam, ska jag säga det. Jag vet inte. Men är det värt? Ja, absolut. Absolut. Kunde ta några kallduschar till, inga problem. Men de glömde nog att sätta bara på kallvatten, så det var ganska behagligt i duschen.
mer? Vad är det ni sjunger? Ja, SM-guld va? Ja. Så jag tagit det? Ja, vi tog den nu för 5-10 minuter sen här. Du, hur är det? Fantastiskt. Mäktigt. Det är bara att titta där ute under hela matchen. Man bara njöt hela tiden. Varför är ni mästare? För att vi har varit bäst. Vi är bäst. Ja, vi tog hem hela skiten och man tittar alla lagen bakom oss. Det är helt fantastiskt att vi är bättre än TIF Göteborg, är bäst i Sverige. Och det är vi som har gjort. Ja, innan tyckte jag det första var bäst, men det här slår nog allt. För det är enormt känsla runt om på fans och allt möjligt. Så det är helt, helt fantastiskt. Att få spela den här sista matchen och inför fullsatt Ullevi. Ja, nej, det förstärker bara känslan som jag haft under hela året. Vi har ju haft en fantastisk stämning på bänken också. Liksom. Det är ju, när vi gör mål så känns det som att vi på bänken också har nöjt mål. Det är helt otroligt. Stolt att få vara med av det här. Och grabbarna och ledarna har varit fantastiska. De är värda all beröm. Slutpussat här bakom mig, för jag har en liten intervju på gång här. Jonas Olsson, guldtränare. Ja, tack, tack. Hur är läget? Det är helt underbart, helt underbart. Så att det är fantastiskt skönt. På det sättet vi gör det också, vi går ut och spelar bra fotboll i en sån match där det var mycket press på oss och egentligen allt förlorat. Bakom oss och bor på mitt hotell. En kväll på barrikaden en vanlig kväll. Samtidigt så är jag så jävla stolt att få vara med i IF Göteborg med de här killarna och de här ledarna och alla andra som jobbar i klubben. Men fan, vi ska ju ta massa mer SM-guld. Men det skiter vi idag, det är riktigt. Tack så hemskt mycket. Ni har varit fantastiska allihopa. Ni är värda all beröm, alla ni som sitter där. Tills igen. Jag hade med mig en liten radio så jag skulle kunna lyssna på vad som hände i Stockholm också. Och jag vet att i slutet av matchen så lyssnar jag fortfarande från Stockholms stadion. Och så sa jag när det var 5 minuter kvar. Och då ledde ju Brommapojkarna dessutom, vilket jag hade basunerat ut till hela läktarens förtjusning. Då sa jag till honom, nej, nu stoppar jag ner den. Och han bara, är du tokig? Tänker de göra 7 snabba? Så jag vågade inte ens göra det. Med 1 minut kvar sa han, nu stoppar jag ner den. Ja, sa han, men han var inte nöjd. Men då tog jag ut det i förskott. Då kändes det bra, 90:e minuten. Men ett guld ska firas som ett guld bör firas. Och sen så lyckades jag på något sätt även komma in på Valand och vara med på guldfirandet där. Så det blev en väldigt blöt och glad kväll. Det är helt fantastiskt. Och den här karamellen, nu är vi på semester, så den här karamellen kommer jag suga på länge till. I alla fall tills jag står i Munkebäck nästa år och bara har minnena kvar. Vet vad jag gjorde där förra året, men det kommer bli tufft då med. Så då har man bara minnena kvar och får hoppas att man står där nästa år igen och tänker tillbaka på året som var. Så. Ja, nu är det fantastiskt. Det är helt makalöst. Jag sitter här och fryser och ryser samtidigt och är väldigt glad att hacka tänderna, men ja,
det är svårbeskrivet att jag fick avsluta så här i IFK Göteborg. Alltså det, jag har varit på kamratskolan ett par gånger här nu. Jag tror jag har lipat varje gång jag varit upp. Och fort jag ser bilder på laget i och omkring matchen och efteråt så kommer tårarna igen. Så att, det är nästan så att de kommer nu med, men nu fryser jag för mycket för tårarna så kan de komma. Så att, ja, det är makalöst. Jag är underbart lycklig och glad över att få vara med om det här. Och, nu är det nästan så att jag börjar gråta igen, men jag ska försöka hålla mig här. Men, ja, det är helt fantastiskt. Bengt är ju bäst. Han är svensk mästare. Han släppte in minst mål och han höll nollan flest gånger. Så att, det är viktigt att ha en riktigt bra målvakt och det har vi haft under hela året. Det är många som säger att nu blir det problem bara för att vi vann och det tror jag. Det är det inte, utan nu har vi en erfarenhet framförallt att vi kan vinna. Det var 11 år sedan sist och nu lyckas vi vinna i år, så att varför kan vi inte vinna nästa år? Sen är det klart att vi är medvetna om att det blir tufft nästa år, men det blir ett väldigt roligt år också med kval till Champions League och så vidare, så att det ser vi bara fram emot. Ja, det är klart, om man just i hyllningsväg så klart ska man välja ut något, så är ju Götaplatsen. Jag tror ingen av spelarna hade varit med om något liknande tidigare, och det fanns ju inte för ett antal år sedan att man blev hyllad på det viset i Sverige, men just när man fick gå ut där på balkongen och så att säga dela glädjen med alla de där ute som hade mött upp, det är sådana stunder som man lever länge på, som motiverar en och fortsätter. Jag vet, vi samlas nere på Ullevi där och spelarna tog på sig sina tröjor och så började vi åka där, och det var ju folk som sprang jämte den här bussen, men så var man lite roligt tänk. Man kommer upp till Götaplatsen där så är det 500 där, det är lite pinsamt. Men allt eftersom den här bussresan gick så förstod man ju att det är nog rätt mycket folk där uppe. Och just när vi kommer upp med bussen, om man ser på den här storbilds-tvn då när man filmar bussen och killarna står med bucklan där, då... Jag brukar inte få rysningar kan jag säga, men det fick jag då för att det var riktigt fräckt alltså. Helt otroligt alltså. När vi kommer bussen där, man ser så mycket folk och alla springer med bussen från Ullevi också. Det är helt fantastiskt. Springer mer än vad du gör på match? Ja, de var uppe i de metrarna tror jag. Aftonbladets zoom där. Ragnar, har du fått upp flaskan? Vad sa du? Har du fått upp flaskan? Nej. Jag väntar nu. Är du laddad? Ja. Det är jag. Berätta, hur känns det? Hur bra som helst. Titta på alla här ute, det är helt sjukt. Kunde du drömma om det här när du lämnade Island? Ja. Hade du det här i dina drömmar? Ja, jag visste att IFK Göteborg var bästa laget i Sverige, så varför inte? Och du är en rätt bra mittback också. Ja då, det är bäst med också. Vårt hjärta är det bara.
Helt fantastiskt, alla dessa människor som kommer in. Jag tror aldrig jag fått så mycket blöta kyssar från medelålders män under så kort tid. Eller så här, jag kan få ut om. Ut om det, eller? Ja, det var roligt.